Hej allihopa och välkommen tillbaka till en ny video på kanalen. Jag vet att jag har varit lite off. Det har sina orsaker som ni kanske har sett i en tidigare video. Men under den tiden så har jag köpt en drönare. Alltså jag är så sugen på att ut i naturen och filma. Och då tänkte jag, jag köper en billig drönare först för att jag har ju som sagt aldrig kört den. Utifall att jag kraschar den på en gång så vill jag ju inte ha köpt den för flera tusen. Så att den här kostade faktiskt 599 kronor på Netonnet. Och då köpte jag också ett extra batteri till. Som kostade 99. Och jag tror att det är ett propellerblad här i också. Ja, det här var rätt bra. Och batteri. Fyra blad för batteri låg det i alltså. Är ni spända? Det är jag. Vi ser. Där är den alltså. Den var inte så stor. Okej, här är fjärrkontrollen. Det var den minsta lilla kameran jag har sett, tror jag. Okej. Så här fanns det ingenting mer i den här. Jo, jag tänkte. Det är bra med en livsanvisning. Då ska vi se. Vi vet hur vi ska göra. Okej, en liten skruvmejsel, väldigt liten, två propellerblad, jag har fått en USB-kabel, och då laddar man antagligen den via. Aha, man ska ladda ner en app också. XT Go. Ja. Det var mycket att gå igenom. Det är bra som man lär sig. Skulle jag haft mer glas för att se så dåligt. Men... du ser på bilden på hur man ska styra upp de här bladen.
Nu börjar det hända grejer. Så, nu börjar det likna något. Trevligt. Jag kunde inte hitta någonting om att jag skulle... Jag antar att de här måste sättas fast på något vis. Jag ska rådfråga min man. Nu ska jag ladda den här och jag återkommer. Jag kan inte köra nu, klockan är ju 28 på kvällen, det är mörkt. Så det är ingen mening, men jag ska ladda upp den här och sen så får jag köra den så fort det är bra väder, vindstilla och dagsljus. Så det här var video nummer 1 om min drönare. Så håll utkik efter drönare video nummer 2. Ja, med det sagt, tack så mycket för att ni har tittat på den här videon. Så hoppas jag att ni tummar upp den, kommenterar något roligt. Har ni själva kört en drönare? Var det svårt eller var det lätt? Var det bra kamera så var det bra bild eller... Ja, prenumerera på kanalen också så att ni inte missar fortsättningen på den här spännande videon. Ha det bra mina hjärtan. Hej då!